across the bow. What? Var är Melvin? Han kommer. Oh, we're standing here in the Johan Idhammers garage. Är vi står och tittar på just nu då? Jaha, ja, nu är vi igång. Det är en 04, CRF 254, första modellen. Ja. Kevin Windham hade den här och vann MX3. Är det customized det här? För lite lätt bow. Vad sa du? Är det lätt bow på den här customized? För han har såna jävla knäpp. Oh, men det är så det här då. Vad är det här? Är det Twin Wall? 998. Yes. Shit. Lite lätt trötta hjullager. Det här tycker jag är det bästa. Oh, här. Jag är klart att han är nöjd lite lätt krukers. Oh, nice. Men nu har jag i alla fall röda cooler slangs. Cool. Är det 20? The motor cap is 20. Det är bäst att du har att du har ett skydd för 20 kåpan. Man vill inte slita på 20 kåpan. Jaha, vad har vi här då? Titan footbags. Raptor-pinnar, den dinar den i halva hållet. Nu är det varmkörning, Double cover, peace, bite! Bättre bägg. Yes. 20 shifter, yeah. Ja, kollar vi över bågens hörk då. Jävlar vad jag spelar. Alexander Larsson. Det var dumt att lämna din hoj här. Ska pappa ut och kolla vad den här gamla räven går för. Gammal brytjamma på 450 kub. Bogen är att du har ett ekopovic på den här. Ja då. Lite fula med originalpipa. Ja, fast den är rätt smooth ändå. Original VR-pipa. Är det fan? Jajamän, fart, alltså. Är det så illa alltså? Det är sjukt illa. Ja, det är som de här gamla jävlarna med kanon som men det är jävla tur att ha koll på bronsbeläggen bak i alla fall. Det är ju mer slut än någon annan här inne. Ja, slut. De är rätt så slut. Alltså du får till siffrorna så jäkla snyggt igen. Det här är alltså customized. Biltema sitter och klipper ut det här så att vi ska få dem smooth. Ja då. Sen har vi FMX Melvin på plats. Han ska ju till Madrid ikväll och hoppa rönt. Gammal tech-tip från Gussie Bionni, vet du, på 125 tiderna va? Om man tvungen att smörja in piperna för att de inte skulle rosta. Men nu, tiderna går ju framåt och det är rostfria system, så att det här är helt ogjort jobb. Det här är ett böter. Om man har ett trasigt sådär över dag, byt direkt. Annars blir det en soffa. Alexander Larsson, är det okej? Vi startar en bike. Ja, jävlar vad jag spelar! Ja då. Det är nypackad! Ja, de blöder. Han tar på knäskydden sen kåsan. Jaha, livet strömmar för igång cyklarna, men nu är vi igång. Vi är live. Nu är det. FMX Melvin, hur går det? Går bra. Fan vad nice Melvin, nice! Bra tugg! Försiktigt med däcken så vi spår. Kikar till. Vad fan heter han nu? Vad heter han? Nej, Yamma. Borsa. Nej, inte Borsa. 256 kum. Stekigt som fan. Stek. Han kommer först förra året. Nej, Melvin, vad heter han? Nej, bryt. Vi har redan ut vad han heter. Det är Plessinger. Är det Plessinger? Det är Plessinger. Ja, vi ska få lite skägg, lite bear. Har du inte sett? Vika, gaina lite weight. Jo, jag har samma vika. Är det Wikes här? Jag ska också dra med. Jag nice. Här kommer Melvin. Bra Melvin! Nej, vad han kör mint då. Han bara står. Åh, Melvin. Yeah! Känn fik. Bra speed Melvin. Bra Melvin. Och här kommer han. Här kommer han. Plessinger. Give it. Aj, six. Pisan, solo. Lillebrorsa, Melvin. Kör fortare, Melvin. Här kommer han igen, Melvin. Yeah. Blästa då, Melvin! Yeah! Oh. Kom igen, Johan, gör. Nej, det är för mycket påse.
tråkiga. Sunne kommer snart på hoppen. FMX Melvin på en gång. Siktar mot take off, yeah, yeah. Oh shit! Jävlar vad saft! Ja, det är kul! Precis som brorsan. Så fort kameran kommer fram, då ska det skit. Nu har ni glömt det viktigaste. Nu kör ni i transportoveraller. Jag ser för jävla fet ut i de här trädena. Nej, Melvin! Melvin, ut och kör! Ut och kör! Vi satsar på dig! Nu, hoppas han kraschar. Det blir roligt för filmen. Kom igen, safta då. Immigranten. Aha. Upp och stå! Nej, det går ju inte. Han sitter ju nere. Det har vi felet. Tänkte vi skulle dra en liten lek här. Hur många kick behöver en Honda 250 för att starta? Jag är inne på 27. Kommer nummer 28. 30. 30 kick. Om någon är sugen. Hello. Invandrar witch. Drar ju inga, du drar ju inga air wheelies. Vad heter den? Ja, nu får du charge lite. Jag låter vi landar där borta. Jag litar inte på den här cykeln. Han är för stark för mig. Dra lite air wheelies. Min värme i bussen är paj. Ja, du kan med det här då.